Hej och välkommen till kanalen. Pontus heter jag och har du inte varit här förut så på den här kanalen hittar du lite allt möjligt. Det är lite olika tester och så vidare. Det är lite olika vardagsmek som man kan säga och lite olika projekt och så vidare. Så kolla in kanalen och gillar du det jag gör, se till att prenumerera och gilla videon. Idag så ska vi göra test igen. Ett test på en starthjälp från Jula, Hamron. Och varför ska jag då göra test på en sån då? Jo, jag har tänkt köpa en sån länge och jag tänker att priset den kostar kontra man levererar, det kanske kan vara intressant för er att se. Den ligger på 699 nu, vilket är ganska billigt tycker jag. Och jag har den här bredvid. En sådan, liten smäcker grej i väska. Så att jag bara laddar på nu så att det är 100%. Sen är det så här, hur många gånger har man inte kommit ut på morgon och man har glömt innebelysningen på, eller om den äldre bil, stereon har stått på, om man går direkt på batteriet så att man har dragit ur det, och det bara klickar. Det är inte så kul. Jag personligen har väl köpt den här egentligen som är, för jag ska ha den med i båten. Sen är det bra att ha den i bilen givetvis, eftersom jag åker och hämtar en och andra utan batterier kors och tvärs. Så att, men nu ska vi testa den här på Fiat, den här bakom Ghostbusters-kärran. Det kan vara så att jag råkar glömma belysningen på igår, så att han har stått och dragit ur över natten. Så nu är han tvärtom. Jag provar att vrida på tändningen och det händer inte ett jotas. Men först och främst ska vi plocka upp den här och titta på den och se vad det är för någonting, vad man får med för något och vad det är för funktioner och sådär. Vi gör så, vi tittar på den först och testar den på bilen sen och ser om man klarar av att knuffa igång den här hinken. Så att, vi gör så. Häng på. Jajamän, här är han. Nu ska vi se vad den här lilla lådan innehåller för någonting. Det är en bra väska att ha med sig för att han tar ju inte någon speciell plats. Så att här kan man ju skjuta in under stolen i bilen eller bagage. Så har man ju en liten trygghet när man är ute på en lång färd kanske eller varandå. Liten instruktionsbok. Jag kommer inte att skumma igenom den så mycket. Laddaren. Och här har vi själva hjälpstarten. Här startar man den. Skjuter igång den där. On off. Sen så tror jag att. Så nu står han på 100%. 12 volt. Sen kan man ställa den. Så han står på 16 volt. Och 19 volt. Men vi har ju en på 12 där då. Och 100%. Och här trycker man in kabeln. Och så sen är det även en ficklampa i den. Så det är faktiskt jäkligt bra att ha. Om man står ute i skogen. Och har fått batteritorsk. Så man ser vad man håller på med för någonting. Men vi ska prova den här nu. Nu har ni i alla fall sett vad den innehåller för någonting. Det är egentligen bara kabeln. Och hjälpstarten i sig och laddaren. Och sen en instruktionsbok för den som är intresserad att titta igenom den. Ja, men sådär. Vi provar att vrida på tändningen och se vad som händer. Inte fliv. Helt stendöra. Så att det är bara att testa. Ja, men då provar vi att trycka in den. Vi börjar med att trycka in den i själva kabeln här i hjälpstarten. Och den går bara att sätta åt ett håll. Och nu blinkar den. Jag antar väl att den bara tar om att nu är det okej. Sen så ska vi dit med klämmorna. Nu är den alltså totalt urladdad bilen. Det finns inte nå kräm i den alls. Nu är pepan, jag vet inte. Ja, han tar den, ja, nu börjar han lysa grönt. Så jag antar väl att han talar om att nu är det schysst att köra. Trycker vi igång här. Ja, han står på 100% nu. Så vi provar väl. Vi kollar om det händer någonting. Thank you.
titta om man går ner någonting. Han står fortfarande på 100%. Nu är det ju ingen jättemaskin det här heller, utan det är ju bara en liten 900 kubikare, så att det är ju inte någon, någon jätte V8 på 6 liter eller. Men vi provar att göra några startcykler så här och testar om man går ner någonting. Nu har vi startat han och stängt av han x antal gånger och han står fortfarande på 100%. Imponerande att en sån här liten kan rycka igång maskineriet så att säga. Ja, men kan jag rekommendera den här då? Absolut, en kanongrej för 699. Jag menar, det är inga pengar heller. Och ja, du blir ju lite tryggare på vägarna. Jag menar, skulle du ha batteritorsken imorgon, då är det kanon att bara kunna få igång den. Jag menar, de flesta av oss har ju varit med om det där, att man har stått. Om inte annat, så även om du inte använder den som en hjälpstart så ofta, så är det ju en kanongrej att ha med sig i alla fall. Som en powerbank till telefoner eller datorer eller paddor eller vad det nu kan vara. Oavsett om du är i bilen eller båten eller husvagnen eller husbilen eller vad det nu kan vara. Det är väl bara fantasin som sätter gränserna egentligen. Så att, åk och köp. Jävligt prisvärd skulle jag säga. Den lilla han testar nu då, nu har jag bara provat på den här lilla holken här bakom. Så att, men den här kommer jag ha med mig. Den här kommer jag lägga in i brusbilen. Eller när man ska iväg på resor och sådär och åka och hämta bilar kors och tvärs. En kanongrej, så den här rekommenderar jag starkt. Så att, Och som sagt, har du inte varit på kanalen tidigare och gillar videosarna jag gör, så se till att prenumerera så att du inte missar någonting. Och tryck gärna på tumme upp på videon också. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött, hej!